håller man klotet. Lägg klotet i handen, fäll in fingrarna. Alternativ, lägg det på fingrarna och fäll in i handen. Tummen, ska du ha den på fingret eller på klotet? Jag skulle säga på ditt högra finger för att slippa att tummen styr kulan. Svingen. Försök att hålla huvudet så stilla som möjligt genom hela rörelsen. Använd slowly, quickly. Slowly bakåt och accelerera framåt, quickly. Man kan se att mitt högra knä går bakåt vid sving och framåt vid kast. Höften följer med automatiskt. Startposition. Slowly bakåt och håll huvudet så stilla som möjligt. Accelerera framåt och ni ser även knäet böjs vid bakåt och sträcks vid framåt. Här ser ni att jag har böjd handled i hela bakåtsvingen för att lätta på den i framåtsvingen. Allt för att få så mycket backspin som möjligt. Här ser ni från andra hållet. Hela vägen bak, spänd handled. Och i framåtsvingen släpps den för att ge så mycket spin som möjligt på klotet. Vid sittande kast används exakt samma procedur. Slowly, quickly. Här gör jag en annan rörelse i slutet där jag bröstar upp mig för att få så mycket kraft med mig som möjligt. Sittande som stående. Handleden är spänd hela vägen i bakåtpendel och släpps på i slutet av frampendeln för att få så mycket spin som möjligt på klotet. Här ska jag visa hur jag gör när jag lägger rullar. Jag har en låg båge och trycker ner klotet i marken. För att få den att inte studsa utan få den att rulla så långt som möjligt. Så rakt som möjligt. Med så mycket precision som möjligt. När det kommer till att stå och rulla så det är exakt samma. Låg tyngdpunkt, låt kulan göra jobbet och låt den rulla så långt som möjligt. Vid lägg halvlyft är det högre båge som gäller och nedslagsplatsen är 1,5-2 meter ifrån beroende på banan. Här används också mycket mer handled än när man rullar. När det är dags att plomba, då är det dags att höja bågen väldigt mycket mer. Mycket mer handled och nedslagsplatsen 0,5 meter till meter från lillen.
När jag vill nå de högre höjderna vid plomb har jag en teknik där knäskålen går bakåt i bakåtsving och framåt i framåtsving. Vilket ger mig lite extra power för att nå de där extra metrarna. Här kan man lätt se skillnad. Rulla, ihoptryckt kropp, lite mer tryck. Halvlyfta, lite mer tryck, lite längre fram, mer sträckning i kroppen. Och plomb, hela vägen fram och mer power i knäna. Nedslagstriangel. Det är något jag ofta använder när jag plombar. Allt inom denna triangel tycker jag är godkänt vid plomblägg. I det här exemplet visar jag nedslagsplatser. Rull 12 fot ifrån, halvlyfta 9 fot ifrån, plomba 3 fot ifrån. Allt är beroende på vilken bana du är på. Skruva. Konsten att kasta rakt men snett. Ska du från höger till vänster, sätta så långt till höger i ringen som möjligt för att få bästa vinkel in mot lillen. Vinkla handen, fingrarna dit kulan ska gå. Och knuffa kulan vid utsläpp.
ska du skruva från vänster till höger. Ställ dig så långt till vänster ringen som möjligt för att skapa den enklaste vägen in. Vinkla handen och fingrarna dit kulan ska gå. Knuffa kulan vid utsläpp åt det hållet kulan ska rulla. Här ser man det tydligt. Vinkla handleden. Låt fingertopparna peka dit kulan ska gå. Håll positionen hela vägen i baksvingen. Och även i framsvingen och tryck till i slutet. Här ser ni en specialare som jag har lagt mig till de senaste åren. Där jag knuffar kulan med tummen. Kanske inte att rekommendera, men det funkar. Och nu är det dags att prata lite skytte. Försök att hålla huvudet så stilla som möjligt. Här ser ni ögonen vid start. Och ögonen vid avslut. Som jag ser det så skiljer det 10 cm. Så håll ögonen och huvudet så stilla som möjligt. Här ska vi raspa. Det är att skjuta med rull, landa 1,5-2 meter innan målkulan, lägre båge och mer tryck. Med mer tryck så gäller det att inte ha för mycket tryck. Som ni ser här
så håller kulan på att studsa över även om man landar en meter innan. Dags för nästa skytte. Skjuta lite innan, lite mer båge, lugnt tempo och landa en 10-30 cm framför. Som jag pratade vid lägg så var det slowly, quickly. Och det är exakt samma teknik man använder här. Slowly, quickly. Och så avslutar vi med järnskott. Hög båge, lugnt tempo och ännu en gång, slowly, quickly. Vi tar det hela i slow motion. Startposition. Bakåt sving. Utsläpp. Och bara style. För att avsluta den här filmen tänkte jag bjuda på lite extra tips och tricks. Vi använder ofta de här i vårt team. Och jag kommer nog få lite skit för det här, men det här är någonting jag vill dela med er av. Och det, kan ni det här så ligger ni väldigt bra till.